Då kan vi göra ett litet försök. Vad gör du med örat? Kom. Här. Så. Bra. Nu ska vi backa lite. Här, kom. Kom. Bra. Bra. Duktig tjej. Bra. Kom. Kom. Här. Nej, så. Kom. Så. Nej. Kom. Bra. Duktig tjej. Ställ ner det där. Här. Ställ ner det. Bra. Duktig. Bra, Aisha. Duktig tjej. Varsågod.